Bitcoin har nått all time high över $64,000 per bitcoin och andra kryptovalutor ser vi också på all time high priser. I den här videon så vill jag gå igenom vilka de bästa kryptovalutorna att investera i är. Och det var en jävligt lång line. Kortfattat så skulle jag vilja säga att en blandning utav Bitcoin, Ethereum, Cardano, Solana och Binance Coin är en bra liten mix för nybörjare att börja investera i. Men det räcker kort och gott med Bitcoin om du bara ska välja en kryptovaluta att börja investera i. Jag vill dock förtydliga att den här videon ska du inte se som en rådgivning eller köprekommendation eftersom jag själv är ingen expert på ämnet utan jag baserar bara den här videon på information och min erfarenhet i mina kryptoinvesteringar helt enkelt. Och tänk på att kryptovalutor har en extremt hög risk. Så om vi börjar med de bästa kryptovalutorna att investera i om du är nybörjare. Som nybörjare så skulle jag vilja tipsa dig om att välja en kryptovaluta som är bland de mest värderade eller de största kryptovalutorna just nu. Och där så skulle jag vilja slå ett slag för Bitcoin för det är ju den absolut mest populäraste eller den som folk känner till. Du har säkert hört talas om Bitcoin tidigare och det är ju för att med tack vare den här nätverkseffekten som Bitcoin har uppnått så är det den som folk känner igen absolut mest. Och för att kunna investera i en annan kryptovaluta så brukar du oftast behöva köpa Bitcoin först. Vilket gör att Bitcoin är som den standardiserade kryptovalutan som man börjar investera i om man är nybörjare. Ingen kryptovaluta bör ses som stabil eller annat, men Bitcoin ska man ändå säga är den mest stabila kryptovalutan att investera i. Bitcoin är världens första kryptovaluta som liksom blev populär eller blev någonting och som har ett väldigt stort nätverk bakom sig. Det är den som allra flest litar på eftersom att den är decentraliserad, vilket betyder att det finns ingen annan som kan påverka priset eller så. Om man tar då hela kryptovalutornas marknadsvärde eller börsvärde. Bitcoin de står för 40-60% utav det totala marknadsvärdet historiskt sett. Så det är Bitcoin som är den stora kryptovalutan som de flesta investerar i från början. Och det här betyder ju också att när Bitcoins pris går upp och ner så påverkar det nästan alla andra kryptovalutor hela tiden. Bitcoin är nämligen det som styr liksom priset på de flesta kryptovalutorna överlag. Fördelarna med att investera i Bitcoin är att Bitcoin är den största kryptovalutan. Den har funnits absolut längst på marknaden. Den påverkar hela marknaden. Men också så kan du investera i Bitcoin genom till exempel Avanza eller Nordnet genom ett sånt här certifikat så de gör det ganska enkelt för dig. Givetvis har jag också en video om hur du investerar i Bitcoin genom Avanza som du kan se här. Den andra kryptovalutan som är bäst att investera i som nybörjare och det är Ether eller Ethereum. Ethereum kom ju till 2015 och det är många utav dem som har varit involverade i att skapa Bitcoin som faktiskt grundade Ethereum. Och Ethereum till skillnad från Bitcoin så är ju det mer av ett nätverk skulle man kunna säga. Bitcoin kan du se lite som en valuta för att kunna handla och göra transaktioner med. Men Ethereum är istället ett mycket större nätverk. Man skulle kunna jämföra Ethereum med ett operativsystem vars funktion är att vara en plattform för utvecklare för att skapa allt ifrån spel till decentraliserade sociala nätverk. Man kan helt enkelt använda sig av Ethereum för att bygga olika applikationer och sånt på Ethereums nätverk. Tänk dig till exempel Facebook. För att kunna använda Facebook så måste vi då använda oss av Facebook servrar. Men tänk dig istället Facebook eller YouTube för den delen som ligger på ett decentraliserat nätverk som styrs utav oss användare. Det är till exempel den möjligheten som man kan bygga sådana typer av applikationer genom Ethereum. Ett lite luddigt koncept, men läs på med Ethereum så kan du säkert få en massa idéer till vad man skulle kunna använda Ethereum med. Och den tredje kryptovalutan det är ju en liten nykomling som heter Cardano eller förkortningen ADA. Och det här är en konkurrent till Ethereum skulle man kunna säga. Men Cardano-utvecklarna själva de skulle snarare vilja se sig som ett komplement till Ethereum. Och Cardano det är ju ett liknande koncept som Ethereum att du använder det för att kunna bygga smarta kontrakt då till exempel. Den fjärde kryptovalutan som är bra för nybörjare att investera i det skulle jag säga är Binance Coin.
Och Binance det är ju en kryptovalutamäklare eller en börs helt enkelt. Och med Binance Coin då får du rabatt på till exempel ifall du vill handla kryptovalutor på Binance. Ja, äger du lite sådana här Binance Coin då får du en billigare avgift när du handlar där. Och du kan stakea dem, vilket betyder att du kan låsa upp dina kryptovalutor och få säg 6-10% i ränta per år. Och då får du ju dem i den här valutan Binance Coin. Och förhoppningsvis med tiden så kanske också priset på Binance Coin går upp samtidigt som du får ränta på de här kryptovalutorna. Och det är någonting som jag också gör på Binance. Och är det så att allt fler använder sig av Binance så kommer de ju vilja äga den här kryptovalutan Binance, vilket driver upp priset när man köper fler sådana här Binance Coins. Och det gör ju då att utbudet också minskar eftersom att allt fler vill köpa och äga den här kryptovalutan, och det trycker upp priset ytterligare. Och den sista kryptovalutan som är bra för nybörjare att investera i, det är Solana. Och Solana det är även här ett ytterligare komplement till Ethereum likt Cardano. Solana är en blockkedja där smarta kontrakt, finansiella tjänster, spel och andra funktioner kan appliceras. Och sen använder man deras valuta då SOL för att betala avgifterna för transaktionerna som händer på det här nätverket. Och till skillnad från Ethereum så är avgiften för SOL extremt låg just nu. Så en anledning till att köpa Solana det är ju till exempel då ifall man tror att det är en värdig Ethereum-konkurrent. Men vart köper man då de här kryptovalutorna? Jo, de flesta finns att köpa som certifikat på Avanza. Men om du vill äga kryptovalutorna själva, till exempel Binance Coin, då måste du ha ett konto på till exempel Binance. Och vissa av de här börserna får man vara lite försiktig med, därför att då kan det vara svårt att kunna få in pengar, alltså sätta in pengar. Och vissa är det svårt att få ut dem ifrån. Det är ju så att vissa svenska banker de har en liten spärr emot de här, och därför så kan det vara en risk som du får tänka på ifall det är så att du investerar direkt på börserna. Och därför vill jag rekommendera istället att göra det via till exempel Avanza. Men sen vet jag att till exempel eToro, de har inga sådana här spärrar vad jag känner till från att sätta in pengar till och ta ut pengar ifrån. Så det är också ett komplement ifall du vill vara mer säker på att du får ut pengarna utan att trixa mellan olika sådana här börser, skicka kryptovalutor till och från för att kunna få ut dina pengar. På sparakash.se så har vi en lite mer fullständig guide till de här olika kryptovalutorna ifall du vill investera i dem, och där finns det också köpguider till hur du investerar i olika kryptovalutor och vilka mäklare som är bäst. Så kolla in den artikeln. Och jag vill också veta vilka kryptovalutor just du äger. Om du har några kryptovalutor så skriv en kommentar här nedanför och tipsa andra om vilka kryptovalutor som du tycker är värt att investera i. Gillade du den här videon så tryck gärna på like ifall du har lärt dig någonting med den här videon eller vill se fler sådana här. Och är det så att du undrar någonting eller har en fråga så skriv som sagt en kommentar bara, så ska jag försöka svara på den eller någon annan. Och ha det så gött, så ses vi i nästa video. Ciao!